Det har primat alltid när det blir spännande. Jag har det upp så det ligger på honom. Det är faktiskt att man är i parten av reserver. Så om någon vill att replicera Sverige. Men tyvärr då, så släppte jag lite grann på bättre. Men det var ju så. Lite kan man ju bara ha den där fiket. Du har ju sett fönstret här. Det kanske en gång eller en meter. Titta vilken ledning vi har fått redan. Det var som vi förutspådde. Vi tvåa sen, de var nere i ravinen och var borta. Det är Emilia Dahlgren här med er. Och det är så att vi kommer in i Sjöberg. And
nothing is easy. Everything can happen. So, but I get a good start, and I can just keep my, just try to keep my lines, and it feels.